Kronprinsessan Victoria, 46, har under den senaste tiden haft flera kungliga uppdrag på sitt bord och resorna har varit många. I måndags så landade hon i Bangladesh där hon kommer att spendera 4 dygn utan barnen och Daniel. Syftet med besöket är att sätta fokus på bland annat klimatförändringar och Victoria har fått ta del av projekt som stöttar klimatutsatta kvinnor. Det är tillsammans med FN:s utvecklingsprogram, UNDP, United Nations Development Program, som Victoria rest dit. Hon är nämligen goodwill-ambassadör för UNDP. Under kronprinsessans flera besök så har hon bland annat besökt universitetet Asian University for Women, som arbetar för att ge kvinnor i alla samhällsskikt rätt till utbildning. Där höll Victoria tal och hon fick dessutom den stora äran att avtäcka ett självporträtt av sig själv. Utländsk media har uppmärksammat Victoria och hyllat henne för besöket, och inte minst hennes stil. Den 46-åriga kungligheten verkade på gott humör när hon avtäckte det stora porträttet med synlig spänning i ansiktet, skriver den brittiska tidningen Daily Mail. Under vistelsen så har Victoria verkligen visat ännu en gång att hon har ett öga för stil. Hon har setts i flera vackra klänningar. Hon bar en iögonfallande plisserad klänning med svanmönster från den svenska designern Jennifer Blom när hon besökte Foreign Service Academy för att se hur landet använder digitala lösningar, skriver Daily Mail och fortsätter. Victoria visade upp sitt bästa mode för besöket och kombinerade sin klänning med en livfull körsbärsröd kopplingsväska.